Temperaturen sjönk från 3 till negativ 2, ser vi, från 3 grader till negativ 2 grader. Så man ser här, den har sjönk 5 grader. Så har vi 3 grader, subtraherar negativ 2 grader. Så har vi 3 grader, adderar med 2 grader. Så har vi 5 grader. Så den har sjönk 5 grader. För att bevisa också att den har sjönk så kan ni göra också på annat håll, negativ 2 minus 3. Det går bra också, men det räcker med den här sjönk. Så det betyder att om nästa timme så är vi negativ 2 då, grader då. Den skulle sjunka 5 grader också. Så det betyder att den nästa temperaturen, nästa timmens temperatur är det negativ 7